Yes, nej men då så ska vi se. Då ska vi se om Oskar är med oss. Ja, jag är med. Hej. Hej Oskar, välkommen. Hallå. Tack så jättemycket. Vad roligt att vara här. Där har vi bild också. Ja, och du Ja. sitter i din studio där, ser jag. Precis, jag sitter här i min studio på Venngarn utanför Sigtuna. Precis. Ja, spännande. Så nu kommer vi att visa en liten film om ditt arbete. Efter Ja. det kommer jag ställa några frågor till dig och sen ska vi göra som ett interaktivt test där vi får lyssna på lugn av de här rummen. Precis. Vi hoppas att det kommer att funka bra. Men vi börjar med den här filmen, Micke, Ekot över tid. Jag heter Oskar Björk och är ljudtekniker. Jag driver Heart Effect Studio här på Venngarn utanför Sigtuna. Och jag är initiativtagare till projektet Ekot av vår tid. Jag tänker ändå Det är för lite upp för att man vill ju kunna känna att man står här bara. Under min föräldraledighet våren 2020 så var jag ofta ute med min dotter här i Slottsparken och promenerade. Och jag har alltid fascinerats av arkitektur och historia. Så att jag började fundera över vad jag som ljudtekniker kan göra i mitt format med en plats eller en byggnad exempelvis. Och då kom jag in på det här med convolution reverb och impulsresponser. Jag är gitarrist och inom digital förstärkarteknik så används det här, men då för att fånga karaktären av en specifik högtalare. Om man istället använder en liten annan typ av utrustning så kan man få fram hur ett rum eller en plats resonerar. Och det här blir som ett ljudfilter som sen går att använda och det kallas för convolution reverb. En högtalare, den, och sen en mikrofon som är här borta då. Och det som händer sen är ju att högtalaren spelar ju upp ett ljudsvep. Då kommer det in i mikrofonen och sen så får man fram hur det här rummet svarar på alla frekvenser då. Och då gör vi det först i monoformatet och sen så ändrar vi till stereo. Sen så kör vi också med en sån här Ambisonic-mikrofon som har 19 kanaler för att kunna få bra högupplöst rumslig information egentligen i filerna. Tekniken har funnits ungefär i 20 år och idag så används det här i viss utsträckning för att exempelvis på dialog i film få det att låta som att man är i ett rumsligt sammanhang. Ett konkret exempel skulle kunna vara om man skulle behöva dubba någon som är i en kyrka. Då kan man ta en sån här impulsresponsfil och lägga på dialogen för att få det att låta som att de är i en kyrka då. Men en impulsresponsfil kan ju också vara tagen utomhus i en skog eller i en grotta eller i en bil till exempel. Nu ska jag visa hur en av mina filer låter, men för att göra det så behöver vi först lyssna på en helt torr inspelning direkt från en studio. Och nu lägger jag på en impulsresponsfil som jag har tagit upp. Jag sökte stöd hos Kulturbryggan och fick det beviljat för att för första gången använda tekniken med huvudsyfte att bevara akustiken på några av vår tids platser i Sverige. Och för att påbörja en kulturarvslig ljudbank i formatet. Mitt huvudmål med projektet är ju att bevara de här filerna i arkiv för framtiden, för första gången. Men filerna kommer ju också fungera att använda inom svensk kultur exempelvis. Sen är det även tänkt att bli en utställning med fokus på ljud och miljö, där du kommer kunna höra dig själv på några av projektets platser och samtidigt se platsen visuellt i exempelvis VR-glasögon. Det vi ska göra nu sen, det är egentligen bara att flytta högtalaren, det är samma sak. Men sen så kan vi egentligen låta högtalaren stå kvar, så kan vi köra true stereo högt upp från oss. Vad jag vet så används inte den här tekniken inom kulturarv någonstans i hela världen. Och desto längre in i projektet jag kommer, desto mer undrar jag varför det inte redan har påbörjats. Vi lägger ett väldigt stort värde i det visuella, som till exempel ett fotografi, men glömmer oftast ljudet. Om vi säger att ett ställe skulle förstöras i framtiden, om man har tagit upp en sån här ljudfil, då kan man ju faktiskt höra sig själv som att man stod på den platsen. Nu har jag lagt på Mariakyrkan i Sigtuna här på en kanal, så att nu kommer jag prata in i micken och få den akustiken.
Mariakyrkan i Sigtuna. 1, 2, 3. Kyrkan. 1, 2. Jag hoppas att det här projektet kommer leda till andra liknande projekt. Och jag tror verkligen att den här tekniken kommer kunna användas till mycket mer i framtiden. Jag vill ha det här på mitt museum nu, står det. Och då kan vi väl avslöja att du håller på och ska göra en utställning med det här i med Sigtuna museum, eller hur? Det ja, stämmer, va? Precis. Ja, men det stämmer. Och det är ju det blir kul att göra någonting konkret också. Som jag sa i filmen så är huvudsyftet här att liksom påbörja en samling i det här formatet och att det ska bevaras. Men det är ju faktiskt ändå väldigt konkret så att man kommer faktiskt kunna uppleva det väldigt tydligt i vad det här är ändå. Så jag tror att det kommer kunna bli en riktigt spännande utställning. Också ja, men, alltså, konstnärligt också, men också i det här perspektivet just med att man får möta en plats ljud innan man kanske ser den exempelvis, att det är ljudet i fokus av en plats. Så att det ska bli riktigt kul och jag är jätteglad att jag har hittat ett samarbete där med Sigtuna museum. Vad heter det? Vad är det för utvecklingspotential med liksom det här, den här med? Med, menar du med tekniken i sig eller med? Ja. Men med hur skulle man kunna använda de här ljudimpulserna och rummen? Ja, men jag var inne på det lite. Jag var inne på det lite i den här filmen också. Det är ju användbart alltså. Jag jobbar ju som ljudtekniker och jag mixar ju egentligen musik och spelar in musik och så. Och i ljudproduktion är faktiskt sån här typ av reverb väldigt användbart. Jag använder det väldigt mycket nu också när jag har lärt mig reverb på ett annat sätt. Det är faktiskt en väldigt användbar en användbar teknik. Så. Sen är det ju film som jag vet att det används till för att sätta platser i sitt sammanhang. Och spel vet jag att det används för, men jag vet inte hur mycket. Jag har sett att de här Unreal Engine och sånt har en sån här, att de använder convolution reverb. Men där skulle jag behöva kolla in lite mer, för att det kanske är lite större där än vad jag känner till faktiskt. Så man skulle kunna ha som i ett utställningssammanhang på ett museum, att du går in i ett rum och så förvandlas det rummet till ett annat rum medan du är där, när du rör dig, så dina fotsteg och din röst. Ja, men precis. Får klanga i en annat rum. Precis, det hade ju varit smidigt om man hade hittat en lösning som man hade kunnat bytt själv också, om man hade haft på sig glasögon, att man kan byta miljö liksom, och både visuellt och med ljud också. Precis. Ja, men det blir superspännande att se vad det tar vägen med ditt utställningsprojekt. Nu ska vi ta och se om tekniken är med oss för att göra en liten demonstration av några av de här rummen. Ja, men absolut. Och då kommer jag göra så att jag skickar ut en poll på det första ljudet. Så när du har slått på det första ljudet och pratar där, så ska vi se. Yes, ska jag göra det nu? Ja, visst, gör det. Ja, men då provar vi. Då kör vi första här. Ska vi se om jag hörs nu. Kanske har lite lågt. Hej. Då ska vi se. Var befinner jag mig nu? Hej. 1, 2. Hallå. Ja. Vad kan det här vara för? Rumbyggen. Ja, de flesta tror ju att du faktiskt är i en kyrka. Ja, 1% tror att du befinner dig i en ladugård. Och jag tror ändå att det är ett parkeringsgarage. Men hur förhåller det sig? Ska vi se. Här är jag. Det här var faktiskt en fil jag tog upp i förrgår i domkyrkan. Så att det är ungefär 14 sekunders reverb-tid på den filen.
Så att jag tänkte bara säga det också nu när jag visat första här, att det är lite svårt att visa de här filerna, för att det är, man väljer hur mycket av mitt ljud som ska passera filen, så att jag kan ha satt lite överdrivet mycket nu, att det är väldigt mycket rumsreverb, men det kan vara bra för att det blir väldigt tydligt i att man hör det också. För att om jag skulle sätta 100%, då blir det liksom inget direkt ljud, eller att man upplever något direkt ljud från min mun, utan då är det bara reflektionerna man hör, och det blir väldigt onaturligt. Men jag ligger upp mot 70%, så det är väldigt högt egentligen. Så. Men vad roligt att många gissade rätt. Vad kul. Ska vi ta ett till exempel? Ja, men det gör vi. Då ska vi se var du befinner jag mig nu. Oj, så där ska jag. Hade på det gamla. Hallå. Ja, 1, 2. Vart kan det här? Jag kan avslöja att det är ungefär 2 sekunders reverb-tid på de här filerna. Hallå. Ja, 1, 2. Där har vi fått ett resultat. Jag tror att du befinner dig på en teater och väldigt många tror att det är ett skyddsrum. Precis. Det blir spännande att se vart du är någonstans då. Ja, det ska vi se. Som sagt, ska vi se. Så, här befinner jag mig på Dramaten. Men det är väldigt överdrivet mycket reverb på nu, så att egentligen, jag kan säga att när jag var på Dramaten och spelade in, så var det ganska så dämpat. Man trodde att det skulle vara mer klang än vad det faktiskt var. Så att här skulle jag väl egentligen, skulle man göra det mer naturligt, då skulle man kanske inte höra det lika tydligt då, men då kanske jag skulle satt ungefär 30%, att filen skulle verka 30% genom direktljudet. Nu ligger jag någonstans runt 60-70 som sagt, men jag tror att det är bra att så att man hör tydligt. Det är väldigt bra att få det tydligt när man inte är van att lyssna på reverb och så. Men det var från Dramaten. Just de här filerna togs upp från 7 meter från scenen. Eller högtalaren, alltså källan, är på scenen. Och öronen, då, som kan man säga, eller mikrofonerna, var 7 meter ut i publiken. Ja, någonstans tredje parkett eller något kanske. Ja, lite längre bak faktiskt. För det är också så här, det kan jag bara passa på att nämna med tekniken också, att det beror ju faktiskt på lite grann. Det beror på vart man ställer ut utrustningen. Det blir ju en print av den uppsättningen man gör, så att avstånd mellan mikrofoner, vilka mikrofoner du använder, vilken högtalare du använder, allt sånt spelar ju väldigt stor roll. Så jag gör ju det här med så rak teknik som möjligt. Jag vill inte färga ljudet just någonting när jag tar upp en plats, utan jag vill ha så mycket av ljudet från platserna egentligen, för att fånga dem så representativt som möjligt. Så att det går ju att göra det här i olika, liksom, olika nivåer. Man kan komma dit med en köksradio och en liksom, vanlig mikrofon. Men jag har försökt göra det här med så bra teknik som möjligt för att det ska. Ja, Oskar, vi har ungefär 2 minuter kvar, Oskar. Ja. Ska vi hinna, vill du att du kör det sista, en till också kanske? Ja, men vi kör en till. Ja, det är det. Hallå? Ja, vart är jag nu? Vad kan det här vara för? Det är väldigt, väldigt speciellt klang i det här rummet. Jag har inte upplevt det riktigt tidigare. Så. Vart kan jag vara? 1, 2, 3. Där har vi ett resultat. Många tror att du är ett runt rum och 23% tror att du är en flyghangar. Ingen tror faktiskt att du är i gymnastik. Nej, precis. Det är ett runt rum. Det är från Sigtuna stiftelse här uppe. Det tysta rummet kallas det, refuget. Meditationsrum. Det är faktiskt väldigt tyst, men det är otroligt speciell studs i ljudet. Det är... Ja, man hör det verkligen tydligt och med liksom jämnt mellanrum, så att det var väldigt roligt att fånga det rummet. Faktiskt. Oskar, tusen tack. Alltså, nu har vi fått väldigt mycket liv i chatten faktiskt. Jag vet inte om Erik har något att lyfta från chatten.
Ja, en fråga här om som Caroline skriver, om det är riktigt att det går att byta ut ljud i ett helt rum, till exempel en utställningslokal, eller måste det till VR-glasögon då? Byta ut ljud med, nej, alltså det är ju, man behöver ju ha lurar och sådär på sig för att ja. Man behöver inte ha några VR-glasögon, utan det är ljudet i hörlurarna eller högtalarna. Ja, men precis. Absolut. Det är, ja. Superspännande. Jag har två frågor som jag funderar på. Jag tänker att det finns mycket forskning kring hur smak påverkar en känslomässigt, eller vad händer i kroppen och med känslolivet när man känner en smak. Och det finns det säkert när det gäller ljud också. Jag vet inte, är det någon i nätverket som har koll på det? Vad händer med människor när man hör olika ljud? Man känner ju själv att någonting händer ju, men det är lite oklart vad. Ja, precis. Bra fråga. Det är klart att man upplever väldigt mycket genom hörseln, såklart. Man har svårt att svara på den så där direkt. Men för min egen del kan jag säga att det, också när jag hållit på med det här ganska mycket, så börjar jag nästan liksom uppleva saker med öronen på en ny slags nivå. Så att, kanske en arbetsskada, men jag kan knappt gå in i ett rum utan att försöka tänka hur akustiken är och hur man skulle ta upp det rummet till exempel. Ja. En annan fråga som var i chatten som jag tyckte var spännande utifrån ett, vad ska man säga, användarperspektiv också, är ju för oss som är på museerna, vad krävs det för utrustning så att säga? Vad är det jättedyra datorer, eller hur tänker du att man kan använda om det blir ett sånt här ljudarkiv? Hur kan man... Vill man ta upp det bra, så här, då är ju tekniken för att ta upp det, det är ju, alltså, då behöver man ju linjära högtalare och sådär, så det är ju en viss teknik. Men för att visa upp det, då behöver man egentligen en dator, ett ljudprogram, alltså en convolver-plugin egentligen, och det finns typ i vilket ljudprogram som helst, och lurar och ett ljudkort, så att det är ingen dyr teknik alls egentligen. Det är ju om man vill ta upp filerna hyfsat korrekt eller på ett bra sätt för att ta upp ett rum, då är det lite dyrare liksom teknik. Men för att använda det här på ett museum, inte dyr teknik alls, inget riktigt speciellt överhuvudtaget, utan det krävs ju kunskap om att sätta upp det. Så att jag hoppas att det hade varit jätteroligt om det hade blivit att man använder det här lite mer så i det syftet faktiskt, för det tror jag verkligen skulle kunna vara intressant. Ja, superkul. Jag såg att det har kommit en fråga där om man kan lägga på ljud på befintliga rum som en utställningslokal. Ja, då kräver väl det att den lokalen i sig inte har något eget ljud, för då är det risk att det bara blandas till en sörja. Så då ska man väl ha rätt dämpad akustik i den lokalen. Ja, precis. Då behöver man nog ha. Då behöver man behandla rummet först, för då kan man ju ändra det som man vill sen med högtalare. Alltså så. Men det är svårt att få bort ett naturligt ljud i ett rum, så